Vilken putt alltså. Alltså herregud Mange. Den kan du ge dig. Nej, det är bra du. Det är fan. Vi behöver bolla där. Nu har vi lagt fram det. Det borde räcka med det där, eller? Det är, det är fem bollar per gubbe. Ja. Om vi slår bort dem, då slutar vi spela. Ja. Annars får vi gå och leta lite. Fram, arrogant och bara slå. Men ska jag ta driver? Ja. Det ska du. Ska jag det? Ja. Vad kör du? Driver. Ja, älskar. Hoppas du träffar en bil. Kripa har lovat att ta på sig det. Jag kan säga att det är jag. Man ska ha en keps också. Nu är det enhetligt. Passar inte i keps alltså. Fan. Åh, skön studs då. Skön studs. Nej, det var inte. Fast jag hittade ju min. Ja. Så den kan nog ligga där, men det är inte... Jaha, ska vi lyssna lite? Kom igen nu, älskling. Nu ska vi bara ut där. En liten slice in. En liten slice in bara. Så myser vi till. Titta in. Titta bakom. Ja, ja! Exakt den. Fin alltså. Den ligger i lullet. Ja. Men bra. Behövde det. Hur blev den? Ja, tumme upp från Mange. Fairway igen alltså. Jag måste banka bort rosten lite. Den klipper vi bort. Vi båda träffade det här alltså. Det är det smala. Ända fjärde hela banan. Den är fin va? Mycket bra. Den är bra. Den är bra Ludde. Tack. Mm. Lugn och fin. Lite lång eller? Lång eller? Ja, men alltså den är ändå... Det var svårt ändå, läge. Ja, men det är svårt. Alltså, det är okej känsla. Här är ju ett mysterium alltså. Här ska man inte ligga i golf. Ja. Fan är här. Ja. Det var inga röda golfbollar jag hade i alla fall. Vet du vad, vi vaskar det hålet lite så ger vi dem lite självförtroende. Jag tror de behöver det faktiskt. Kände det, var någonting med den där bollen som inte... Vi pratade inte. Borta eller? Vad sa du? Borta. Hur kör vi förresten? Nej. Det är en bra putt. Har jag den eller? Nej, det har du inte. Jag har inte den. Det kan vara för kryss ju. Ja, just det. Men det är klart att man får inga gratis. Nej. Första exakt, första hålet med. Spela stabilt va? Dåligt inspel men annars stabilt. Lång eller? Nej. Jävla slag. Alltså, kan du filma hela tiden? Det är roligt som bäst. Hallå. Ja, det här blir inte lätt. En bra golfare klarar allt. Åh. Jag ska ändå kör runt. Då ska man alltså in
Robin, så ska man alltså inte putta. Alltså hade du satt den, jag hade fått applåder alltså. Kibba, var det bara du och jag som höll ut eller? Vad fick du koppa? En. Har du höllat ut? Ja. Vänta, en, två, tre. Har du varit bra rätt? Vad fick ni? Spännande nu. Ja, men det ser bra ut alltså. Mm. Jag har inte spelat bra heller. Så tänk om jag börjar spela bra. Men jag leder ju klart. Men det... Vad är det? 13 hål kvar, så att måste vara ödmjuk. Måste man väl? Nej, jag kan vara det kanske. Jag har koll på de här grabbarna, jag har kontroll på dem. Men jag vet hur det kan gå golf upp och ner. Den där är jävligt bra faktiskt, skulle jag säga. Det blir farlig. Börja darra lite, Ludde! Tack broder! Ja, bra. Uffe, var ligger du? Du slog ju ett. Bra. Du ligger på två där. Vänta, du slog ett, två, det här var ditt fjärde. Alltså om du ligger bra där nu så har du en parputt. Men det är... Derbyfasoner. Ja, det är riktiga. Hur körde du just placering efter? Jag tyckte... Ja, du... Det ligger väldigt bra nu i alla fall. Alltså jag gjorde ju bara så här liksom. Men då får man rätta till. Så, ja. Vad sa vi, 116? Ingen bunker, Claes Holm. Jag ska se en bunker höger. Bunker höger. Så vänster är lugnt. Ja. Vilket hål är det på? Skitsamma, jag går mot flagg. Den står långt bak flaggen. Oh. Den är lång då. Oj, oj, oj. Fan alltså. Men det ser ut på aporna. Alltså, toppar du den? Ja, toppar. Kom igen, toppar den alltså. Men du har raka slag alltså. Men det är... Ja. Tråkigt. Fan, alltså. Ja, vi behövde en grym träff här, tre. Ja, men vi behöver. Den är fin. Lite lång. Åh! Vilket jävla slag! Den är fin alltså. Den går i. Alltså vilken jävla putt alltså. Alltså herregud Mange. Den kan du ge. Det är... Nej, det är bra du. Det är fan. Jävla putt alltså. Det är imponerande. Okej, då tävlar vi om enpoängen då. Ja. Vi ligger på samma. Ni kommer vilja... Jag har ju linjen i alla fall. Vad sa du? Ja, exakt. Jag har ju linjen. Slag. Vänta. Var det efter skjuta? Ja, jo. Så går det om man ska... Safe. Är du nöjd? Jag ska inte klaga. Så jävla pessimistisk man, fan. Jag är rätt bra på det här alltså. Så där ska det inte ha slagit, det är så bunken. Det här gör det otroligt. Fan! Ja, nu får man ju spela som den ligger. Ja.